backing out. Now you're backing out. It's hard to talk big with a shotgun in your mouth. Shotgun in your mouth. I'm glad you brought your friends. They can watch it go down. Watch it go down. I got mine too. So welcome to my house. These are my people, and this is my land. This is my land. This is what we pray for, and this is God's plan. Men Eskilstuna är ett väldigt giftigt område, va? Ja, varför blir det, det så beror som helt kluster, enkelt på, det är den effekten av 90-talets invandringspolitik, va? Där man då av någon anledning så får Eskilstuna får en mycket hög andel invandrare, mer än dels från östra Afrika. Men är det verkligen så enkelt att man kan förklara det på det sättet? Ja, det syns mycket tydligt om vi ser på de ärenden där vi har fått facit. Va? Och säkerhetsläget är helt enkelt försämrat i Sverige. Mm, vi säger varmt välkommen till Susanna Trehörning som är biträdande chef inom författningsskydd och kontraterrorism vid Säkerhetspolisen. Välkommen hit. Tack. Hur säkert skulle du säga att Sverige är just nu? Nej, men just nu så har vi sett en utveckling som egentligen har pågått under en tid där vi här mot det sista halvåret har haft en mängd manifestationer där man skändar olika heliga skrifter och där vi då får väldigt starka reaktioner mot Sverige och också hotfulla reaktioner mot Sverige. Och det här bedömer vi totalt sett har försämrat säkerhetsläget. Ändå så ligger ju terrorhotnivån kvar på en trea av en femgradig skala. Man kan ju tänka sig då att om hotet ökar utomlands ifrån och inom Sverige också, att det här bör höjas då till en fyra. Men så är inte läget just nu. Nej, utan den här siffran då som är en trea som betyder förhöjt hot och inom ramen för det så kan ett terrorattentat inträffa. Det är en långsiktig och strategisk skala som syftar till att bedöma hur ser terrorhotet mot Sverige ut här på sikt framåt. Och den är inte operativ, för hade den varit operativ så kanske vi hade gjort en annan bedömning, men den är mer långsiktig och strategisk. Men vi bedömer ändå att situationen just nu är allvarlig. Men hur långt ifrån en fyra skulle du säga att vi är, om vi ändå har rört oss uppåt inom trean så att säga, hur nära är vi en fyra? Ja, men vi säger ju ändå det att inom trean så ryms det ganska mycket. Det kan vara ett betydligt lugnare läge än vi har nu och just nu så är den ju ganska stretchad den här trean. Men det är alltid svårt att säga exakt vad är det som kommer få det här att tippa över till en fyra. Men vi tänker att det inte är det absolut viktigaste utan det viktigaste är att vi förstår att det läget vi har och de här manifestationerna att det ytterligare spär på det här läget och vi får de här typen av reaktioner mot Sverige. Är risken för ett terrorattentat i Sverige större nu jämfört med för, låt säga, ett halvår sedan innan de här stora då demonstrationerna och koranbränningarna kanske tog fart på i större omfattning så att säga, även om den här nivån fortfarande är en trea? Nej, men det vi ser är ju att inflödet av attentatshot som riktar sig mot Sverige och svenska intressen, det har ju ökat under den här tiden som det här sista halvåret när det här har varit väldigt aktuellt. Så risken är större idag än... Det betyder inte att risken är större utan Okay. Det betyder att antalet attentatshot som kommer in till oss och kommer vår kännedom och som vi har till uppdrag att bedöma och också vidta relevant åtgärder utifrån, det har ökat och det går lite upp och ner kan man säga. Men vårt arbete är ju att tillsammans med andra myndigheter i Sverige och också internationella partners bedöma det här fortlöpande och vi jobbar ju dygnet runt och alla dagar i veckan för att göra det här arbetet. Samtidigt kan man ju konstatera att till exempel Irans högst andliga ledare och politiska ledare också har sagt att Sverige har intagit en krigsställning gentemot muslimska världen. Hur ser du på den typen av väldigt dramatiska uttalanden?
Ja, men bilden av Sverige har förändrats. Vi har under en ganska lång tid, och man kan backa tillbaka ännu längre, där vi hade den så kallade LVU-kampanjen som bedrevs i sociala medier, där Sverige pekades ut som muslimfientligt, att vi våra socialtjänst kidnappade barn för att indoktrinera dem. Det var på något vis starten, och sen har det fortsatt nu med den här typen av manifestationer, där de här ofta desinformationen sprids runt om i olika länder. Och då när väldigt höga företrädare för stater eller för religiösa grupper eller också terrororganisationer går ut och uppmanar till att agera mot Sverige. När det då blir att själva uppmaningen handlar om våld och terrorhandlingar, då blir det väldigt allvarligt. Och det är det vi har sett till viss del. Polisen uppmanas ju då att vara mer uppmärksamma i Stockholm. Vad gäller för privatpersoner, tycker du, när läget är som det är? Bör vi se oss omkring lite mer? Kan vi åka tunnelbana till exempel, som ofta kommer på tal i de här sammanhangen? Nej, men jag kan verkligen förstå att man blir orolig. Vi matas ju nu med information om olika aktiviteter som händer runt om i världen och som handlar om Sverige i fokus. Men vi uppmanar ju till att man lever sitt liv som vanligt och att lita till att säkerhetspolisen gör de här bedömningarna och att vi tillsammans med polismyndigheten har en god kontroll och gör de åtgärder som behöver göras för att vi ska ha ett säkert Sverige. Men kan ni verkligen ha kontroll på alla som har dåliga tankar om Sverige? Nej, vi har ju tidigare till exempel varnat för de så kallade ensamagerande som sitter hemma och radikaliseras. Och nu matas ju de också med den här informationen och risken för ytterligare radikalisering och ytterst att man faktiskt väljer att begå ett attentat ökar ju. Så det går aldrig att ha fullständig kontroll. Men vi har levt med förhöjt hot under väldigt många år nu. Och det gör vi nu också. Och vi behöver lita på myndigheterna och kunna känna oss trygga i det. Mm. Och man höjde ju från 3 till 4 under en tid från 2015 efter attackerna i Paris och fram på våren där 2016. Mm. Kan det bli aktuellt inom närtid, tror du? Ja, men det är ju jätteviktigt att även om den här skalan är långsiktig och strategisk, så är det ändå viktigt att vi under de här omständigheterna som vi har nu gör fortlöpande bedömningar. Och det görs, kan jag säga. Mm. Stort tack för att du kom hit, Susanna Trehörning. Mm.